Hörru, de står ju massa i huset där uppe. I det hus? Bakom oss. You don't say. Och packa inte på miner. Packa inte på miner! Vilken jävla köttska! Nej, men kör inte i! Vad gör du? Där är mina, det är chill. Problem. Fy fan, vilken jävla köttskalle du är! Hörru, där har vi... Ja, men skäggen är ju så jävla efterbliven. Thermal ammo, you don't say. Don't open. Pew!